Antiken var den där, hur ja? Nej, nej, inte. Den nätter den här leder. Ja, men den där är mitt i mitten. Att du är vacker? Ja. Ah, nej. Så. Nej, inte vad det är. Nej, men inte där är nätter kan. Ja, nej. Den. Nej, nej, inte vad det är. Ja, ja. Nej, vad det är. Han inte där är nätter kan. Ada yang mutiaranya punya kalau tak ada. Memang dari mana pun nak terus. Karena di sini kan lagu ini gini. May your wishes come true, kira ni ke? Lagi deh. Eh, sticker ke yang tiga ni? May all your wishes come true. Lagi? Jadi sticker apa ni? Jadi sticker ni apa ni? May all your wishes come true. Ikan kawan dah tu.